I spegeln kanske sover mig i ögonvrå. Jag har några slantar i en Egyptens en gång till, och jag känner mig Det ska vi göra med min sändning framtid. Det är ju rätt som bak, alltså så det blir neråt på. Det blir mer så här. Högst ljud vinner den så. Högst ljud vinner den så. Jag har gjort bara det här skadan så jag hela Här kommer en herre som ska prata stort och vackert. Vi ska prata. Jag fixar fiska. Varsågod. Ja, hej allihopa. Jättekul att många kommer hit. Vi ska vara lite kortfattat, bara berätta. Alla kanske inte vet, men vi har en insamling idag. Handelsspelen på Tesen. Vi kör insamling sedan 9 året idag. 130 motorcyklar åkte från handelsbåden hit idag. Tycker vi är jättebra med tanke på vädret. Och